Okej, mina vänner. Nu ska vi ut och göra något riktigt häftigt. Jag ska ut och fiska med Trumman och Johnny Thorfeldt. Det är två av Sveriges kanske absolut bästa gäddfiskare enligt mig. Vi har med oss Johnny Wobbler. Eftersom det är Johnny som har tagit fram den här. Och det här är Freewaters egna färger. Jag älskar det här betet. Så att nu ska vi se om vi kan hitta några riktigt stora förleksgäddor. Så häng med. Nu drar vi. Oj, jävlar hörni. Woo! Oj, det är en nasen. Redlock nummer! Ja, idag ska vi ut och fiska lite förleksfiske på djup mellan 3 och 1 meter cirka. Och vi ska testa Freewater Pictures nya färger som de har köpt på Johnny Wobbler 13 cm. Vad tycker du om färgerna? Jag tycker att det är två jättebra kompromissfärger. Liksom. Om man, istället för att ha 6 färger så har man fått ihop det man behöver i 2. Vad tror du om idag? Vår fiske är vår fiske och det kan variera otroligt från dag till dag. Men försiktigt och optimistisk är jag. Jag tror att det kan gå bra. Om vi bara hittar lite fisk så. Då drar vi. Tjena gott folk! Idag är jag ute med Johnny, min vapendragare. Vi ska fiska vårgädda. Och vi kommer att koncentrera fisket i och nära lekvikarna. Runt 1-3 meter. Nu plockar jag upp en ny bekantskap för mig. Det är Freewaters egna färg på Johnny Wobbler 13 cm. Vad tycker du om den? Den ser stenhård ut. Jag gillar de här svarta ögonen. Anledningen till att det kom till, det var ju... Jag var och fiskade med en kompis i Tyskland och vi höll på med liknande fiske som här. Och fiskade lite grundare och jag körde gummi och han körde en liten wobbler. Och han drog in så mycket fisk till båten men allting gick lite för fort och det var lite för yvigt så han missade väldigt mycket fisk. Och då när jag fick en idé om att kanske göra en mer anpassad för... Det här fisket, finns många bra wobbler som funkar bra också, men just om man vill ha det på ett speciellt sätt, jag vill att den ska röra sig horisontellt, inte så där. Jag vill att man ska kunna jobba med det, med spötoppen. Höja upp, då kan man fiska väldigt grunt, eller när man startar kastar in grunt, kan man hålla upp toppen och så sänker man den vart efter den kommer in. Man kan blya den, ha som en liten... Ett pilotbly som drar ner den på rätt höjd och så är den väldigt lätt att hålla där. Strax över botten till exempel. Det jag gillar med den här wobblen, och det jag sagt till dig förut, den ser inte ut att göra så mycket för världen, men jäklar vad den triggar igång fisken. Twitch, lät den hänga, smack sa jag. Men det är ingen stor fisk. Men det är så härligt. Huggen. Det är det som är härligt. Ruggigt kul. Bråkig liten madam. Vad har hon tagit? Tennessee shad. Kul! Satte på en Tennessee shad. Johnny Wobbler 13. Sist vi var här så var det väldigt, väldigt grumligt i vattnet och då var flashiga färger bra. Men nu är det faktiskt rätt såklart, men den verkar funka ändå. En grym fin färg. Pang! Där satt den! Vilket jävla hugg alltså! Åh, bättre! Ja, den är bra alltså. Ja, ser du? Det här är en jättestor. Det här är en stor jädd alltså. Ja, det är det. Ja, det här är en jättestor fisk. Tog han i slacket ja. Eller tog han? Ja, slacket. Åh oh, jävlar hörni. Ja, men jag såg det. Det är ett as. Oj, det är ett as hörni. Oj. Så här vet du.
Man är ute med självaste Johnny och trumman. Ja, jag säger det. Oj, oj, vilken fin gädda. Tack! Johnny Wobble, det här är en 7 kilos. Eller hur? Absolut. Ja, nej. Man tackar. Hon får gå tillbaka för hon ska få leka. Släpp henne direkt här. Oj, oj, oj. Vilken gädda. Åh, hej då gumman. Så jag hörde. Tack för det där. Det känns som att det kan smaka på en riktigt stor fisk här. Vi har inte fått riktigt så mycket kontakter som jag trodde vi skulle få från början. Utan det är en fisk här och en fisk där och något tugg. Men det känns som att det är större honor som står här ute i branten. Det är precis i växtkanten på en 2-3 meter. Så att vi ska ligga och fiska av det här området ett tag till och med lite tur. Så träffar vi rätt fisk. Johnny. Jajamän. Du hade en stöt där, i alla fall. Ja, jag tänkte köra den röda, men jag ska bevisa att den gröna är lika bra. Nej, vad är dina känslor så här långt, Johnny? Du ser ju själv. Jag har ju krypit i korset och den här jag trodde mest på. Jag skulle köra den där gröna bara för att visa, men nej, det går inte att låta bli. Den är så fin. UV, det är fantastiskt fin i vattnet alltså. Känns som vi kommer ta dem. Bättre. Känner fan. Typ så här 5-6 kilos. Känns som att vi är rätt heta nu, va? Så där. Liten tjockis. Där ska de se ut. Vad tog den på? Den tog på eran röda läckerbit. Vad heter den nu igen? Red, vad, ska vi döpa den nu? Ja, döp den till någonting så det finns ett namn, det måste de ha. Ja, men ge mig ett bra namn. Du sa ju Los Gringos. Ja, vi säger Los Gringos. Red Los Gringos. Red Los Gringos, trummarna här med döpten. Vad har du plockat på nu på senare tid då? Alltså det jag har fiskat med, jag har ju fiskat med Freewater Pictures Red Los Gringos. En UV-färgad, röd, stekhet Johnny Wobbler. Haft följare, fått några hugg. Men jag såg Johan Freewater, han klippte ju en 7-plussare på den här väldigt snabbt. Riktigt fin. Sen har jag även fiskat med, det här är en av mina favoriter, Tennessee Shad. Riktigt fin glittrig sak, med lite olivrygg, syns bra i vattnet. Den fick en mindre hona på här precis. Vad tycker du om Johnny Wobble? Du har ändå fiskat i princip alla beten, alla tekniker. Men, det är ju så här. Den här wobblen har en sevlig gång och du kan fiska den på så många sätt. Du kan twitcha hem den så att du nästan får sida och sida och den flashar otroligt bra. Du kan bara veva hem den också och få ett bete som går väldigt rakt och sakta. Sen är det ett ruggigt häng i den här. Nu när vi fiskar på våren, det är fortfarande rätt kallt i vattnet. Då lärde Johnny mig att sätta ett katrinsänke eller ett bly längst upp på tafsen. Och det gör ju att du kan fiska den här riktigt, riktigt sakta med vevstopp. Och då, du vet, den bara hänger i vattnet på en och en halv meter. Det är glödhett. Så har ni inte testat Johnny Wobbler, se till att göra det. Fisk! Det är lite tunga slag, men jag tror det är typ 5-6 kilos gädda. Ja, men det är en bra filmgädda. Ja, precis. Red Los Gringos! Vilken service! Oj. Red Los Gringos! Nej, vad hette den? Red Los Gringos! Johnny Wobbler!
Fan, även mannen bakom Johnny Wobble kan få fisk. Det var ju konstigt annars. Ja, det är färdigfiskat för dig, Johnny. Ja, för den här spotten. Nu tar vi nästa. Den är inte stor den här. Ja, trumman, lite summering här då. Det har varit lite segt efter lunch. Men... Ja, jättesegt alltså. Vi är tillbaka till första platsen. Det känns som att vi har krattat rätt bra här. För att det är bara någon fisk här och där. Och vi har inte träffat på någon riktigt, riktigt stor än. Den här tog jag... Jag triggade den här fisken rätt ordentligt. Jag nästan jörkade hem Johnny. Så att... Red Los Gringos. Det är en riktig smaskens färg. Va? Ja, du tror man. Vad säger du? Ja, tiden rinner iväg. Vi har ju superkul, men det är en halvtimme kvar. Sen är solen nere. Och vi har väl fått, vad kan vi ha fått? 12-13 gäddor. Tyvärr ingen jätte den här gången. Men det har varit ruggigt spännande. Som vanligt, den här nya... Vad heter den förresten? Ringo. Ja, den nya Red Gringo UV. Kanonfärg. Kanonwobbler, Johnny Wobbler. Ja, vad säger vi? Vi har haft en trevlig dag. Det har vi haft. Ja. Och vi har fått en del fisk. Och... Ja, och alltså, det jag tyckte var otroligt kul också, det är ju faktiskt det att man kan fiska Johnny Wobbler på så många sätt. Du kan ta hem den som en vanlig wobbler. Du kan i princip få den att gå rakt. Om du behöver göra det. Eller twitcharen, jerkbaitfiskaren, whatever. Funkar i alla situationer. Riktigt, riktigt bra. Sen tycker jag att det är ett bra häng i den också. Mm. Riktigt bra häng. Ja, det går att variera djupet. Fiskar man på 1,5-2 meter, då är det en perfekt bete. Ja, det går att fiska djupare också. Ja, men då har ju du bevisat på Pike Fight. Mm. Så att... Ja, jag hoppas att ni har tyckt att det var kul. Och så ses vi igen. Eller hur, Johnny? Ja. Okej, bye bye.